William Poma. Upp några placeringar idag i jaktstarten. Hur var det här? Ja. Nej, men jag tyckte det var ganska skön känsla att känna att kroppen var med bättre idag än vad igår. Det var nästan lite läskigt det som kändes igår i kroppen. Men jag såg, jag tror jag hade sjätte bästa tid igår på sista 5 kilometerna. Så jag kände ändå någonstans att kroppen finns. Och det var huvudet som strulade igår då. Var det bättre med huvudet idag? Du kom ju hit och var rätt uppgiven allmänt. Ja. Hur har du jobbat med dina tankar det senaste dygnet? Ja, nej, jag pratade lite med Jung och pappa och sådär. Sen bestämde vi mig väl mer till idag liksom, att jag skulle köra bra tempo från starten. Då, liksom, ha en bättre plan och vara med i tävlingen och tävla på riktigt. För det kände jag att jag gjorde inte riktigt igår. Vad sa din pappa till dig? Han är som han brukade. Han är väldigt lättsam och han säger väl alltid som det är och tycker att det är väl meningslöst att hålla på och strula till, utan försöka och hålla det simpelt och göra det man kan då varje dag istället för att gå runt och grubbla och fundera vad det är som kan vara fel eller vad som är fel. Hur skönt är det att ha det stödet, att man alltid kan ringa hem till någon och snacka av sig? Ja, nej, det är väldigt skönt och det känns skönt också att prata med någon som vet vad det handlar om och som har varit i det här, upp i det här egentligen hela sitt liv och vet vad det handlar om. Så det är väldigt, väldigt skönt. Han peppade dig lite till att bita ihop de här sista dagarna igår. Ja, resonerade ju om det ens var lönt att vara här. Ja, nej, men han pushade en till att fortsätta och liksom hålla huvudet högt och säga att tiden kommer när det gäller att prestera. På topp liksom. Ni var 3 svenskar som kom in samtidigt här. Det blev en liten spurt. Var det skönt att i alla fall knäppa Kalle på näsan? Ja, exakt. Ja, det var väldigt skönt. Svensson och Pellegrino, de är snabba, så de kan man nästan ta av och strypa. Men det lär Kalle få höra lite ikväll kanske? Ja, exakt. Det var grillan sen.